vill vi hälsa er varmt välkomna till kvällens sångstund. Och när du än ser den här, om det är nu när vi sänder live eller om du ser den i efterhand, så vill vi att du ska känna dig varmt välkommen. Ikväll är vi inte så många, men vi ska göra vårt allra bästa för att dela med oss utav den glädje och trygghet som vi har funnit i tron på Jesus. Och trygghet är temat för sånger och bibelord som vi ska dela ikväll. Men vi börjar med att sjunga en kör. Jesus är här, Jesus är här. Allting är möjligt för Jesus är här. Och det hoppas vi att det ska gå fram under vår sångstund. Att Jesus är orsaken till att vi har trygghet i våra liv. Men nu börjar vi med att sjunga den här kören. Jesus är här. Jesus är här. Som vi har det här programmet, Jesus. Att du fyller oss med din kraft, Jesus. Och ditt mod, Jesus. Och att du tar hand om dem som ser det här och hör på det här, Jesus. Att du fyller deras hjärtan också med frid och tacksamhet till dig, Jesus. För det frälsningsunder du har gjort med oss människor. Vi är så tacksamma till dig, Jesus. Och välsigna Jesus, de som har problem av olika slag, sjukdom och andra problem, Jesus. Du kan ju hela allt, Jesus. Du tog allt på korset, Jesus. Så vi ber, Jesus, hela dem, Jesus. Hela dem. Fyll dem med din glädje och frid och tacksamhet till dig, Jesus. Så vi överlämnar oss helt och fullt till dig den här stunden. I Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Jesus. Då ska vi faktiskt börja med en sång som jag är helt övertygad om att de flesta kan och kan nästan utan till. Och den passar så bra när vi ska ha det här temat om trygghet, att få vara trygg. Lina Sandell, hon skrev den här sången, salmen, som barn har lärt sig skolan under många, många år. Och vi sjöng den nu tillsammans. Tryggare kan ingen vara än Guds lilla barnaskara. Sjung med oss.
Man kan vara och varför. Varsågod, Marie. Herren är min herde, mig ska inget fattas. Han låter mig vila på gröna ängar och han tar mig till vatten för att finna ro. Han vedertrycker min själ. Han leder mig på rätta vägar för sitt namns skull. Även om jag vandrar i dödsskuggans dal fruktar jag inget ont, för du är med mig. Din käpp och stav, det tröstar mig. Tack, Anna-Marie. Herdesalmen. Åh, vad många som har både läst den och lyssnat till den i livets många olika skeden. Och det är den grunden som vi har, tryggheten i han som är vår herde. Och nu ska vi sjunga ytterligare en väldigt känd sång. Vilken vän vi har i Jesus. Och den tror jag också att du känner igen, så du kan sjunga med oss. Vilken vän vi har i Ge oss kraft och mod.
Visst är det uppmuntrande att kunna sjunga en sån här sång. Mm. Att vi har en sån vän som bar vår synd och plåga, som grät våra tårar. Det är knappt så att någon kanske vet hur du har det. Ingen kanske har sett de tårar som du har fällt i din ensamhet. Mm. Men det finns en, för han har gråtit dina tårar. Mm. Han vet precis allting. Och han kan, som vi sjöng i den här sången, tända hopp och föda sång. Mm. Det är väl underbart. Nu ska vi få lyssna till ytterligare två bibelord. Claes ska läsa det första ifrån Jesajas 12 kapitel, vers 2. Säg, Gud är min frälsning. Säg, Gud är min frälsning. Jag är trygg och inte rädd. För Herren är min styrka och min lovsång. Han har blivit min frälsning. Mm. Det var från Jesaja 12 och 2. Mm. Tack, Claes. Och så skickar vi till Per-Åke, så ska han direkt läsa ett ord ifrån Nya testamentet. Ja, från Efesierbrevet 3 och vers 12. I honom, Jesus, och genom tron på honom kan vi frimodigt och tryggt komma till Gud. Ja, just det. I honom kan vi tryggt komma. Visst är det bra? Tänk, det behövs inga stegar att klättra på. Det behövs inga ansträngningar. I honom, i Jesus, kan vi tryggt komma till Gud. Och nu ska vi sjunga ytterligare en känd sång. Lita på din Gud, han är nära, står i kören. Och i den första versen, över mörka djup, in vid branta stup. Kanske det är så att din väg går just nu i en väldigt ödslig och svår terräng. Och du känner att jag vet inte hur jag ska klara det här. Men då finns det någon som är nära dig just nu, just där du är. Och nu sjunger vi den sången tillsammans.
Gud. Vi behöver inte lita på oss själv. Nej. Vi behöver inte lita på omständigheter omkring oss. Inte på andra människor. Men på Gud. Mm. På Jesus kan vi lita. Och då ska vi finna att det bär faktiskt igenom även den svåraste situation. Då ska vi lyssna till ett bibelord som Jan ska läsa. Psalm 46, vers 2 och 4, till och med 4. Gud är vår tillflykt och vår styrka. En hjälp i nöden, väl beprövad. Därför räds vi inte, även om jorden ger vika och bergen störtar i havets djup. Om vågorna brusar och svallar, så att bergen bävar vid deras uppror. Vilken trygghet. Tack Jan för det där bibelordet. Och nu ska vi sjunga en sång som vi har sjungit mycket. Och vi tycker mycket om den här. Du behöver inte frukta. Du behöver inte sörja. Du behöver inte gråta. Så börjar sången. Och då kan man ju tänka att det är väl ändå att ta i. Man får väl inte vara hur positiv som helst. Ja, men man måste läsa fortsättningen eller sjunga fortsättningen. Ty Jesus är din vän och han har vunnit seger på Golgata en gång. En seger som gäller även dig. Det är där liksom själva hemligheten ligger. Han gjorde det för dig. Och för mig och för oss. Och nu ska vi sjunga den sången. Du behöver inte frukta. Du behöver inte sorga. Yeah.
det är faktiskt så. Och nu ska vi få höra ett bibelord som Nils Arne ska läsa för oss. Som också talar om seger. Ja, jag ska läsa ifrån Sefania 3, vers 14 till och med 17. I Jesu namn. Jubla, dotter Sion. Ropa och glädje, Israel. Var glad och fröjda dig av hela ditt hjärta, dotter Jerusalem. Herren har tagit bort straffdomarna från dig och röjt bort din fiende. Herren, Israels kung, bor i dig. Du ska aldrig mer frukta något ont. På den dagen ska det sägas till Jerusalem: var inte rädd, Sion. Låt inte dina händer sjunka. Herren din Gud bor i dig, en hjälte som frälser. Han gläder sig över dig med lust. Han tiger stilla i sin kärlek. Han fröjdas över dig med jubel. Tack Jesus. Tänk vad det är bra att läsa Bibeln. Man blir så uppmuntrad. Och du vet, det står ju också på ett ställe att ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. Mm. Och i vår tid när det är så mycket mörker och så mycket oro, ångest, då får vi ta till oss löftena i Bibeln. Och nu ska jag berätta för dig någonting som jag läste här för inte så länge sedan, som också har med temat vi har ikväll, trygghet, att göra. Och då ska jag ställa ifrån mig gitarren. När Jesus gick omkring så tog han ofta vardagliga bilder för att människor skulle förstå vad det var han ville liksom presentera. Jesus gick i städer och byar. Han gjorde väl och hjälpte alla. Men han undervisade också om Guds rike. Och en berättelse som Jesus delar med de som lyssnar med sina lärjungar förstås, det skulle jag vilja berätta också för dig. Han berättade om två män. De hade två likartade upplevelser, men de hade två som var helt annorlunda också. Men vi ska ta det första, det som var likadant för de här två männen. De hade bestämt sig för att bygga ett hus, bygga varsitt hus. Och det är ju ganska naturligt. Alla vill ju ha någonstans att bo. Så de bestämde sig för: vi bygger ett hus, eller var för sig förstås. Och det står ingenting, och Jesus berättade inte någonting hur husen såg ut. De kunde ju vara väldigt olika. Men han sa att de byggde varsitt hus. Och då tänkte jag så här: du och jag bygger också hus. Inte kanske i första hand i fysisk form, utan vi har ju livshus. Hus, du och jag, som under årens lopp så bygger vi på det där huset, vårat livshus. Och det gjorde de här männen också. De byggde varsitt hus. Den andra saken som var likadan för båda två, det var det att när de hade byggt sina hus så fick de uppleva att det varit lite svårigheter, lite prövningar, och inte bara lite heller. Det står Jesus sa: regnet öste ner, störtfloden kom och vindarna blåste och kastade sig mot huset. Mm. Och då tänker jag, ja, vem av oss kan säga att vi inte har upplevt prövningar? Ingen. Det spelar ingen roll vem vi är eller varifrån vi kom eller vart i världen vi bor någonstans. Vad vi kom ur för sammanhang. Alla får sin beskärda del av prövningar. Kanske är det sjukdom. Kanske är det ekonomiska problem. Kanske är det relations,
motsättningar. Kanske är det sorg och saknad. Och en del drabbas nästan av allting. Det är precis som det står att det kastar sig mot huset. Det var inte bara någon sån där litet fint vårregn som kom. Utan det var verkligen hårda bud. Ja, så det blev så här för båda de här männen. Men vad var det då som var olika? Ja, det var väldigt avgörande skillnad faktiskt. Därför att den ene mannen, han byggde sitt hus på berggrund. På en klippa, han förankrade sitt hus i berggrunden. Den andra mannen, han byggde sitt hus direkt bara på sanden. Han hade inte något större behov av att liksom bygga på något fast, utan han tänkte, jag byggde det här, det går fort och bra och lätt. Och så gjorde han. Det var den första skillnaden. En byggde på berggrund, en byggde på sand. Och så kan det vara för oss också, att vi har lite olika grund i våra liv. Men vad var den andra skillnaden då? Jo, den hörde starkt ihop med vilket val de hade gjort av grund. Därför att båda blev utsatta för de här prövningarna. Men Jesus sa att han som hade byggt på klippan, hans hus stod kvar fastän det var storm och prövningar. Men den andra, han som hade byggt på sand, hans hus föll omkull. Och Jesus säger, och dess fall var stort. Alltså förstår vi att det har en betydelse vad man har för grund i sitt liv, för sitt livshus. Lite längre fram i Matteus evangelium, för det här står i Matteus det 7:e kapitlet, om du vill slå upp det sen. Lite längre fram i det 16:e kapitlet så säger Jesus till sina lärjungar en gång: vad säger människorna? Vem säger människorna att jag är egentligen? Ja, sa de. De tror att du är någon profet. Någon av de gamla profeterna som har funnits. Jaha, sa Jesus. Men ni då? Vem tänkte ni att jag är? Och då kom Petrus, en av lärjungarna, han var lite mer så här talför, och då sa han: du är Messias, den levande Gudens son. Då sa Jesus till Petrus: det här har inte du räknat ut själv. Det här har Gud visat dig. Och jag ska säga dig, sa Jesus, att på denna klippa ska jag bygga min församling. Och då kan man ju fundera, men menar Jesus verkligen att han ska bygga på Petrus? Är det en Petruskyrka han talar om? Nej, knappast. Jesus visste att bygga på en människa eller människor, det är bra meningslöst. För vi människor är så svaga, och det fick vi också se senare i Petrus liv. Han lovade så mycket, men han orkade inte hålla det i sig själv. Men vad menar Jesus då när han sa: på denna klippa ska jag bygga min församling? Jo, han menar på honom själv. På det uppdrag Jesus hade kommit för. Han skulle ju dö för varje människa. Bära våra synder upp på korset. Och dö för att försona oss med Gud. Och ge oss förlåtelse och en öppen dörr in i himlen. Det var det Jesus menade. Det var den klippan som han skulle bygga på. Och det står lite längre fram också i Nya testamentet på ett ställe. Så står det så här: ingen annan grund kan läggas än den som är lagd. Nämligen Kristus Jesus. Och nu går vi tillbaka till den där berättelsen om de här husbyggarna. Och så får vi ställa oss frågan: hur har jag det i mitt liv?
Vad har jag byggt mitt livshus på? Är det på den där klippan? Jesus Kristus. Och på vad han har gjort? Eller har jag byggt liksom på lösan sand? Tänk vad mycket människor kan bygga sitt liv på. Man är intresserad av olika saker. Man satsar kanske på det ena efter det andra. Och tänk att det här kommer att hjälpa mig. Man satsar kanske på pengar. Man satsar på att få ett bra jobb. Man satsar på politik. Man satsar på kultur. Man satsar på andra människors liksom styrka. Och så tänker man, ja men jag kan vara med dem. Då känner jag mig trygg. Men vet du, det är som att bygga på lösan sand. För det håller inte i längden. Mm. Det finns ingenting som man kan bygga på som inte har med Jesus att göra. Mm. Vet du, nästan det värsta av allt, det är när man bygger sitt liv på religion. Det är faktiskt så. Därför att då blir du dubbelt lurad. Du tänker att ja, men nu är jag väl ändå säker. Jag kan satsa på den här livsåskådningen. Jag kan satsa på den kyrkan. Jag kan gå in i den rörelsen. Men vet du att det kom aldrig att hjälpa. Och när prövningen kom, då skulle du känna att det är som om det var lösan sand. Då är vännerna borta. Då finns det ingen som kanske ställer upp. Och jag förstår att det är många som följer med oss ikväll som har gjort den bittra erfarenheten. Man har satsat sitt liv på andra människor och andra åskådningar. Bibeln säger, du kan bara komma till Fadern genom Jesus Kristus. Och det finns ingen annan grund som håller igenom livets skiften. Och vet du vad som är så fint? Att grunden bär dig. Det är inte du som bär grunden. Det är det som är så viktigt för oss att förstå idag. Att vårt livshus, det kan bara stå ända i evigheten om vi har förankrat våra liv i Jesus Kristus. Och tänk, du behöver inte liksom känna, ja men jag har ingenting att komma med. Mitt hus är så enkelt. Jag har ingenting liksom att hålla fram. Tänk vad den har varit framgångsrik. Tänk vad den har kunnat. Den är stark. Den är frisk. Den har lyckats på alla sätt och vis. Vet du, det räknas inte så i Guds rike. Vad ville Jesus ha fram? Bygg på klippan. Förankra ditt liv i Gud. Ja. Förankra dig själv och allt din situation i honom som bär dig. Som vill bära dig. Det är det som är så stort. Och då ska du få uppleva vad Jesus sa. Även om de här prövningarna kom och kastade sig mot ditt hus. Och den sista prövningen, när vi ska gå över gränsen och man kanske känner en oro, hur ska det bli? Då sa Jesus, men det huset föll inte. För det var grundat på klippan. Och jag hoppas att du känner det här. Att det finns en möjlighet att få ha sitt livshus förankrat i Jesus Kristus. För han har gjort allt för dig. Och vad det känns gott och tryggt att få säga det. Du kan ha din trygghet i Jesus Kristus. Och vi ska sjunga en sång nu som är så vacker. I Herrens händer. I Herrens händer. Där får jag vila. Där är jag trygg. Det kanske stormar runt omkring mig. Men i Herrens händer. Där är jag trygg. Och det kan du få vara också. Nu får du sjunga med oss i den här fina sången.
ska jag be Ann-Marie läsa det andra bibelordet som hon har. Från Johannes evangelium 10, verserna 27 och 29. Mina får lyssnar till min röst och jag känner dem och de följer mig. Och jag ger dem evigt liv. De ska aldrig någonsin gå förlorade och ingen ska rycka dem ur min hand. Min far som har gett mig dem är större än allt. Mm. Och ingen kan rycka den ur min fars hand. Nej. Tack och lov. Ingen kan rycka oss ur faderns hand. Känn dig trygg. Känn dig trygg. Mm. Nu ska vi sjunga faktiskt två sånger efter varann. Och den första sången det är Jag är ej ensam, han går bredvid mig. Och direkt efter den så sjunger vi sången Lugna hamn efter stormiga färden. Jag är ej ensam, han går bredvid mig, han säkert driver och hem mig förväl. Tills fridens vimmel, hans röst jag hörer, ja han ska leda mig ända hem. Ja han går med, ja han går med, ja han går med mig ända hem. Vad ska jag frukta? Jag har ju Jesus och han ska leda mig ända hem. Jag blir ej ensam i evigheten att sjunga sång. Bibelordet, och det ska Nils Arne läsa för oss.
från Hebreerbrevet 6, vers 19-20. Detta hopp har vi som ett tryggt och säkert själens ankare, som når innanför förhängen. Ja. Dit gick Jesus in och öppnade vägen för oss. Ja, men tack Jesus, tack ja. Jesus. Tack Jesus. Ja. Ett tryggt och säkert ankare. Tänk att ha det, att vara förankrad. Det är ju det Jesus ville förklara, hur viktigt det var att inte ha sitt liv på lösan sand, men vara förankrad ända in i himlen dit Jesus gick och öppnade vägen för oss, läste ni svaren. Det är helt fantastiskt. Och när man har det så, då kan man sjunga den här sången: han ska stå vid himlaporten, han ska säga välkommen min vän. Och om du fortfarande känner liksom en tvekan, att precis som författaren skriver här i första versen, är det sant? Det finns en himmel. Är det inte bara slut? Är det inte bara som att blåsa ut ett ljus? Nej, det finns en himmel, säger sången vidare. Och någon står, Jesus, och han har öppnat pärleporten, känner du till den sången. Och så säger han välkommen, nu är du hemma. Och nu ska vi sjunga den. Yeah.
Jesus, tack för en öppnad pärlig port. Tack för att vi får gå in genom den porten, Herre. Vidröra dig, känna din närhet. Känna hur du omsluter oss, Herre. Även då vi är här nere, Jesus, får vi känna din närhet, din kraft, din ande, Herre. Och du vill visa oss, Herre, att om vi går din väg, så ska vi få möta dig en dag, hemma i evighet. Jesus, du säger alla som har lyssnat den här kvällen. Du vet vad var och en behöver, Jesus. Du ska komma med din ande, vidröra, styrka och hjälpa Jesus. Och låt den Herre få uppleva hur underbar du är, Jesus. Tack för att du ska vara med oss nu i fortsättningen. Och vi ska ära och prisa dig nu. Amen. Jesus, Jesus, Jesus. Du ska stå vid himlen. Du ska hälsa oss välkomna. Ja, Jesus. Ja, det här var vår sångstund den här gången. Och vi är så glada för att du har varit med oss och sett och följt med och säkert sjungit med också i flera sånger som du har känt igen. Och så har du fått höra bibelorden och så löftet om att du kan få förankra ditt liv i någonting som är tryggt. Och innan vi avslutar så tror jag att vi gör som vi brukar göra. Vi ger tillfälle att be en bön till Gud, till Jesus, och öppna hjärtat och säga: nu vill jag att du ska komma in. Nu vill jag mitt liv förankrat i någonting som är tryggt och säkert. Jag ber för det, och du kan be tillsammans med mina vänner här. Då vet du att då har du den trygga grunden i ditt liv och ett hopp för evigheten. Vi ber tillsammans. Gud, nu kommer jag till dig. Gud, nu kommer jag till dig. Jesus, jag tror att du är Guds son. Jesus, jag tror att du är Guds son. Och att du dog och uppstod för mig. Och att du dog och uppstod för mig. Förlåt mig alla mina synder. Förlåt mig alla mina synder. Nu öppnar jag mitt hjärta. Nu öppnar jag mitt hjärta. Och tar emot dig. Och tar emot dig. Som min Herre och Frälsare. Som min Herre och Frälsare. Tack, Fader i himlen. Tack, Fader i himlen. Att jag nu är ditt barn. Att jag nu är ditt barn. Amen. Amen. Om du bad med i den här bönen, så är det det bästa beslut du har tagit. Och vi önskar dig Guds välsignelse, verkligen, idag och varje dag som du får ända in i himlen. Och du är så välkommen att kontakta oss om du vill. Du ser på skärmen vår mejladress kontakt@segertornen.se. Och så har vi en blogg också, en hemsida som just du ser, blogg.segertornen.se. Där kan du gå in och läsa. Det finns mycket bra där också. Och det bästa vore ju om du hade någon i din närhet som du hade förtroende för, en kristen som du kunde gå till och få stöd och hjälp och i bön och i bibelläsning. Det är väldigt viktigt. Och sen att man berättade för någon: jag har bett att Jesus ska komma in i mitt liv. Han är min frälsare nu. Då ska du känna vilken glädje som börjar strömma fram. För det står det i Bibeln att om vi med hjärta tror och med vår mun bekänner, då blir vi frälst. Då känner vi den här tryggheten, förankringen som bär genom livet och ända hem. Och du som har lyssnat, som är en kristen, men kanske tycker att det är tufft, det är svårt. Jag har så mycket prövningar just nu.
Dig vill vi önska också Guds välsignelse och påminna dig om att grunden bär dig. Det är inte du som måste anstränga dig. Du kanske känner, jag har inte trott nog. Jag har inte bett nog. Jag kanske inte har läst nog i Bibeln. Min vän, grunden bär dig. Du kan vila tryggt i Jesus Kristus. Han är din herde. Och vi hörde Ann-Marie läste både herdesalmen. Han är med även i dödsskuggans dag. Och när det är motigt och svårt, han är där. Och så läste de från Johannes 10, det är ett sånt fint kapitel, det kan du läsa. Slå upp din bibel och läsa. Hur mina får, de hör min röst. Och ingen kan rycka dem ur min hand. Du kan vila tryggt i Jesu händer. Ja, då tackar vi er alla som har varit med oss. Och ni får gärna dela våra sångstunder med andra som du tänker, det här kanske de skulle vilja höra eller behöva höra. Få sjunga med i kända sånger och lyssna till löften ifrån Bibeln. Tack så mycket för att du har varit med oss, och vi önskar dig verkligen Guds välsignelse. Och välkommen tillbaka. Om Jesus dröj och han ger oss fler tillfällen, så ska vi försöka fortsätta och sända de här sångstunderna. Ha det bra och Gud välsigne dig.